Västerås mot Vänersborg här i ABB Arena. Västerås i grönvita tröjor, Vänersborg i blått. Än en gång mycket varmt välkomna till Expressen och Bandypuls. Rullar ut över kortlinjen. Aj, aj, aj. Vad händer då på den här hörnan? Går ganska långt. Och det är 1-0 Västerås. Rasmus Sjöström spräcker sin målnolla. Gör 1-0 i matchen. Och vad är det som händer in den där i mål? Sitter där. Glad i hågen. Vad händer här då? Vad händer här? Jo, det blir 1-1. Så det är snabb replik. Kvitterat för Vänersborg. Här kommer hörnan. Och skott i mål. Och Vänersborg fortsätter med sitt fantastiska hörnskytte. Hej Joakim Kimmen Johansson som skickar som de övriga Västerås-spelarna. Fram till ledning och här kan det komma en kvittering och det gör det. Martin Flodström. Vad är detta? Nu tror jag vi har... Och Nanni är taket och Västerås har vänt tillbaka till 3-2. Känns som om det skulle vara ett blåvitt 3-3 mål här då... Tror jag att det kan ta vägen lite varstans. Och här kommer det ju. Här kommer ju 3-3 målet. Bra försvarsarbete där. Nyberg som snor åt sig bollen. Levererar in i mitten. Och här då i krysset sätter han den. Och vilket eländigt bolltapp av Vänersborg. Och Martin Landström skickar... Och här då, här kommer 4-4 och det är styrning från nära håll. Och det är inte mycket till målchans men det räcker. Och glada Vänersborg-spelare klappar igen. Att bollen hamnade hos en Västerås-lirare. Sjöling skickar den över och så kommer distansskott. Och titta på den raketen uppe i taket. Hohoho! Vilket skott! Vilket skott! Linus Hagman. 5-4 Vänersborg för Västerås. Och skott och mål. Och det är 5-5. Nu kan det bli 5-5 igen hörni. För nu är det inte mycket speltid kvar. Här. Skott. Och nu kommer slutsignalen. Och Vänersborg-spelarna är nog gladast över det här resultatet. Som alltså är 5-5. För femte säsongen i rad. En 5-5-match mellan Västerås och Vänersborg. Och det är ju nästan för bra för att vara sant, höll jag på att säga. Men märkligt hur det kan vara i idrottens...